Tjena. Det var länge sedan. Vi har väntat och letat och väntat och letat och letat och väntat och väntat ännu mer och letat och hej! Tjena. Kom! Du ska få se på någonting fint. Okej. Okay. Jag vet inte ens vad som har hänt i staden medan jag har sovit. Jag har haft sönder lite här, men det är Marcus fel. Men så. Det var väldigt mysigt. Det var en creeper. Mm. En liten klocka. Nej. Hallå? Ja, så. Ja, oh, så här är vår skivaffär. Ah, nice. Coolt. Mm-hmm. Ja, det var det jag tänkte visa. Ja, men just det, den här affär eller lokalen har sålts igår. Ah, okej. Okay. Ja. Vad ska han göra där inne? Ingen vet. Okay. Eller kanske någon som vet, jag vet inte. Jag hittade en cool snubbe! Åh, så fan vad det är. Okej, kolla! Jag skriver det på Instagram sen. Tada! Är han cool? Är jag cool? Tydligen. Men inte de vid kyrkan då? Ja, just det, kraftan. De byggde upp en kyrka och en guldgris. Okej. De har lite av sin inna religion borta. Jag blir inte av med den där grisen. Nej, exakt. Vi blev till med den. Men den är faktiskt fuskbyggd. What? Nej, den har ingen rygg. Har den ingen rygg? Nej. Hallå? Jag går in. Ja, just det. Om de ser oss här inne så kommer vi typ dö. Så de är ju Sprints hus. De är Sprints hus. En skylt. Alltså rent teoretiskt sett. Jag vet inte om alla här ens ska vara med på Restoration-projektet. Vi går ju med i företaget för att, alltså för att ni hade, eller vem som helst hade kunnat hyra oss för att göra vad som helst. Men det betyder inte att vi alla måste vara med på just Restoration-grejen. Jag har inte frågat dig. Vill ni alla vara med på det? Ja! Ja! Vad är du här? Men då är det där charity work liksom. Vi betalar ju företaget och deras anställda. Men resten av folket som ställer upp gratis, det är ju inget vi står för. Den är ganska mesmerizing faktiskt. Vänta, är kraftan med på er grej? Ja. På våran grej? Ja. Jag är med. Han är inte jag så sugen på att betala lön till. Du är en Ruben-hatare. Hela tiden kommer och disrespektar. Ja, exakt. In och ut och dag in. Men, då har du disrespektat Ruben. Jag sköt en pil mot deras tavla. Och du snodde tavlan och la den i din kista. Egentligen borde jag spärra in dig. Ja, meningen var inte att jag skulle sno tavlan. Tanken var bara att jag skulle ge ett statement att jag skulle skjuta tavlan. Så du plockade ner tavlan och sen bara helt plötsligt bara kom den in i din kista. Ja, den måste... Ja, det här är inte det vi ska snacka om. Ja, men det här är viktigare. Det här är viktigare. Viktigare än staden viktigt i helhet. Det är viktigt om jag ska spärra in kraften eller inte. Ja, men spärra in dem lite snabbt, sen återgår till det vi pratar om. Alltså om ni spärrar in så behöver ni bara betala 15 här. Ja, det är fan sant. Ja, det var. Vad är det här nu? Vad är det här? Du ska fan vara med på det. Du är också så här government-person. Kom hit nu, Kraftan. Din jäkla brottsling. Du ska sitta in i ett fängelse. Jaha, okej. Okay. De ser exakt likadant ut. Ja, men det där är extra security liksom. Okay. Du rörde mig. Oj. Ja, där ska du fan få sitta, din jäkel. Du ska fan tänka över vad du har gjort. Du har så mycket hat inom dig, Kraftan. Mot en gris, ja. Mot Ruben. En gris. Vad hände med att du var med oss, Kraftan? Ja, vad hände med det? Du har alltid varit fake. Tills ni började prata om en gris, då... Om Ruben? Det är Ruben. Det vet du ens vem Ruben är? En gris, har du ens någon aning du går emot? En gris, ja.
Han har ingen aning vad det är han går emot. Han vet inte ens vad det är han pratar om. Exakt. Det är som att han bara tror att det är någon random... Han tror att det är bara en random gris. Jag tror det bästa sättet är att vi kastar kraften tillbaka till där vi hittar han. På den där vän. Ja, försök nu. Det är bara försöka. Hur fan ska vi ta honom hela vägen dit? Alltså, det är en lång väg. Vad har jag hört? Jag har inte varit där själv. Tänk att jag fortfarande kan ha kontakter kvar. Från byn. Från byn? Så skulle... Du sa att din brun byn bländes ner? Alltså piratbyn. Så du tar bort han? Inte det är ödelagt? Ja, det är ödelagt. Vi förstörde det stället för länge sedan. Det kan finnas fortfarande lite saker gömda. Så du säger att du fortfarande har kontakt med pirater? Möjligt. Det är större än jag trodde. Jag hade bara inte en rubinatare. Så jag skulle inte riskera att kasta ut mig från staden och jag skulle kunna möjligtvis gå ihop med några pirater för att spränga er lilla gulliga gris. Skulle bara våga alltså. Skulle bara våga. Du har det inte inom dig, Kraftsan. Du är bara snack. All you do is talk. Det kommer aldrig komma någon action från dig. Det är upp till er. Vad dillar ni om här borta? Vad fan? Vad snackar ni om? Vad fan sitter ni och bryter er in i fängelset, Jolki? Ska du också in i fängelset? Alltså, kolla, Kanto, jag bor på andra sidan av den här väggen. Har ni hört allting som han har sagt? Han har fått... Har ni hört vad han har sagt? Han är fortfarande i kontakt med pirater. Ja. Så här, vi måste ha ett samtal, Kraften. Ja, det kan vi göra efter de här har släppt ut mig. Ja, exakt. Men varför vill du att ett samtal med honom? Ja, alltså, Sus Marcus har ju gått ihop med Kraften. De jobbar ihop. Marcus, är du också på det här? Nej, vi har ett kollektiv ihop. Jag tänkte bara om han har kontakt med piraterna, då blir det bara fler personer i kollektivet. Du har ju sagt att Marcus är också med på det här. Ja, det är en bra möjlighet att tjäna lite extra cash och ta över staden. Eller jag menar... Oj, där har vi det! Där har vi det! Det är en bra affärsplan. Ja, exakt. Vi snackar lite senare. Har du så bra, Kraften? Ja, du med. Hej då. Hej då. Det här kan vi inte stå för. Alltså... Hämtar ni andra boys? Varför är han i en dubbelcell? Du har nyckeln, du måste ju öppna. Jag öppnar. Nej, det är min gamla dubbelcell. Ja, Kraften, du får ta hänga med här. Okej. Okay. Jag tycker på att byn inte är klimatsmart i alla fall. Häng med, Green Wolf. Du ska hjälpa till. Ja, jag är bara... Vad är det här för ställe? Vad fan ska jag aldrig vara i? In man i buren. Kraften, in. What? Ja, Kanto, stänger du. Kanto, du måste stänga. Jag kommer. Tog ni hans grejer? Konfiskerade nu. Ja, just det. Nej, det är Green Wolfs jobb. Ja, men... Oh, fan. Vänta, jag fixar en kista. Ja, men... Och borta. Med svärdet, pickaxen, vattenhinken och armorn. Oj, jäklar. Nej, han har bättre armor än så. Han har bättre armor än så. Han har en pilbåge framme! Ja, den riktiga armorn. Han hade en pilbåge också. Oh, jag har sett han med en shanta diamond armor. Jag har inte den på mig. Då är du netherite. Jag har den inte på mig fortfarande. Är det någon som kan kolla hans hus? Ifall han har sin enchanta eller diamond armor där. Shit, ni är ju typ grannar. Vet du exakt jag glömde av han bodde en stund, men nu kan jag kolla. Marcus, kan du kolla? Ja, sure. Man har armor där. Hej då, lycka till. Men börja inte interrogation utan mig. Jo, vi börjar nu. Jag hänger Kraften. Med. Kraften, jag inställer en klocka för din skull så du skulle kolla kunna komma och umgås med oss. Liksom, och så är du en pirat nu helt plötsligt, vad fan? Stanna i buren. Gulki, håll avstånd. Du vet inte vem det är som är the bad guy. Så. Kraften, du får papegoja in i din by. Vad jag glömt då? Jo, men... Passa en pirat. Kolla härifrån, Glenna. Alltså, Kraften blir galen. Det kan vara så bara en lugn. Jag vet inte vilka som är bad guys här. Nej, det är ganska uppenbarligen du eftersom du verkar ha kontakt med pirater.
Du får oss mörda där, Kraftan. Jag gillar inte det alla andra vill göra, så jag är en jättebra guy. Ja, vi integrerar honom här. Vad fan? Jag är bara här för alla andra här. Men jag gillar inte det. Kia, det här kan bli ganska tufft att kolla på. Är du säker på att du klarar av det? Ja. Okej. Okay. Jag gillar bara inte det. Okej, okay, det visar sig att han förmodligen hade rätt för att vi hittade en armor hemma hos honom. Vadå tönt? Okej, alla får flytta sig lite från den här alltså, plattformen här. Förstår du inte hur töntigt det är att liksom vara pirat i byn? Ja, det är sant, det är sant. Okej, Kraftan. Ja. Yeah. Du har ju sagt att du tänkte ta och skicka hit lite pirater. Är sant att jag skulle skicka hit pirater, däremot så försökte jag ge ett statement att om den här regeringen tänker göra någonting så kan jag vara ett hot. Och vänta, sa han hota er om att han kan vara ett hot? Nej, han sa att han kommer skicka pirater på oss. Det sa jag aldrig. Ja, okay. Men vi vet ju faktiskt inte anledningen. Så låt oss börja med att lägga ut en sån här. Oj. Åh nej. Och ja, då kanske ditt minne börjar klarna lite mer om vad anledningen är varför du ska ta och skicka hit pirater igen, eller vad ni har snackat om där hemma i er lilla piratby. Vänta lite. Vänta. Fan, jag använder inte Stonecutter. Tack. Vad fan? Hallå? Okej, det kanske inte fungerar, men då har vi den här grejen. Jag har en liten lapp här, skriven till dig. Det är Lillfot som har skrivit den. Ja, Lillfot skrivit den. Ja. Vad står det? Jag utnyttjar dig bara. Oh, exakt. Oh, kanske inte borde vara på deras sida längre ifall Lillfot bara utnyttjar dig sådär liksom. Ja, bara det var han skrev den här precis innan han dog också. Ja, precis innan. Det ser inte ut som Lillfots handstil riktigt. Ja, nu tycker jag att du ska fråga. Så. Ge tillbaka lappen för fan. Okej, ja. Om det inte fungerar så får vi väl köra här istället då. Här ser du en jättefin sån här. Och kolla här. Om du säger vad anledningen är så kan du få de här fyra välstekta, well done, biffarna för dig själv. Känn lite lukten liksom. Jag kan blåsa lite här. Så. Ska vi inte ta och sjunga Kumbaya också snart eller? Ja, men vad fan är det för det? Han är lite hungrig. Okej, skitsamma. Vi tar bort det där jävla. Okej. Vi har faktiskt en sista grej. Kanto, okej. Okay. Det är lugnt, du kan börja. Du har fjärden här med. Jag har inte den. Du har inte fjärden? Jag trodde du tog det. Här, du kan få fjärden. Eller menar du seriöst? Oh. Kanto, eller jag menar Kraftan. Kraftan. Don't make me do this. Don't make me do this. Han är säkert jätteskicklig. Jag kommer kittla dig till döds. Va? De vill att jag ska kittla dig till döds. Det här döds, är ondskefullt. Berätta innan. Jag vet inte. Jag behöver göra det. Åh nej. Vad ska jag göra? Berätta. Vad ska jag berätta? Berätta. Berätta varför du går emot oss. Varför du vill skicka en massa pirater mot våran by. Och ödelägga den. Okej, okay, för det första. Innan jag blir tvingad. Jag sa inte att jag skulle skicka piraten. För det andra, det här är inte mot staden. Det här är mot Ruben. Mot Ruben? Vad Ruben gör då? Det är personligt alltså. Spännande. Men vadå? Okej, okay, let me get this straight. Du har någonting emot att vi dyrkar någonting som en person. Jag känner det bara. Du tar vänster sidan, jag tar höger. Vad ska jag erkänna? Ni är korrupt och vi förstör staden. Korrupt och förstör staden? Det är exakt det opposite vi gör just nu. Vi vill rädda staden. Vi vill rädda alla invånarnas hem här. Alla deras liv.
Det är det du är som kraften. Vill ta dig ifrån dem. Ni vill ju... Vi gör det bästa för staden. Ni vill ju hota och försöka kommentera alla här inne till Rubenism, eller vad ni nu kallar det. Bara för att vi inte tillåter non-believers i våran kyrka. Jag har hört era planer. Vad är våra planer? Ni bjöd ju in mig i en bar och ni sa ju exakt allt ni vill göra. Ni skulle ta över hela staden med och få alla att kommentera till... Men det är ju lögn. Ja, vad har ni sagt om det här? Det vi behöver göra, Young Padawan-kraften, är att vi ska sprida budskapet om Ruben. En dag kommer det komma när vi skiner, kraften. Vi kommer ta över den här staden. Okej. Okay. Genom en... Will. Det är en helt lögn. Kraften, vi kommer kikla dig om du sitter och fortsätter säga lögner. Fast jag har inte sagt det. Ja, det har du inte, va? Nej, jag har inte det. Ja, det litar på killen i buren nu, eller polismästaren? Du litar på killen i buren som sa att han kommer döda alla. Jag säger inte att jag litar på någon här, men alltså... Ja. Okej, här är folk som fjärrar. Varför tror ni de här bygger upp en stor guldkris mitt i staden? För att vi dyrkar vår religion. Vi byggde den till och med utanför så att den inte är just mitt i centrum. Vi hade kunnat bygga den mitt i centrum och tvinga på alla att kolla på guldkrisen. Ja, som du ser. Jag vet inte som du. Vi byggde det typ på ett hemligt ställe. Om vi hade velat att alla skulle se den, då hade vi byggt den mitt i centrum. Så att alla blir tvungna att kolla på den. Men vi byggde den utanför. Fast alltså bygga den mitt i centrum hade ju inte varit smart. Någon hade bara kommit och sprängt den. Det har jag lärt mig av att bygga saker i centrum. Blanda upp dina byggnader nu och deras byggnader. Det där låter som att det ligger erfarenhet bakom det där utan. Kraften, speak up nu. Nu är du på riktigt. Jag kommer kittla dig om du inte blir seriös nu. Åh nej. Jag kommer bli tvungen att kittla dig. Okej. Ska det vara någon slags avrättning eller vad? Kan inte sprayen. Sprayen. Det låter nästan som att ni kittlar varandra, men nästan det är ni som skrattar mer än vad ni gör. Fan, nu blev det bara weird, vi har kittlat varandra. Backa undan, kraften. Uh-huh. Jag tror vi kan göra här, så kommer den för morgon. Ska jag lägga den här? Ja. Okej, okay. Nej. Nej. Ska vi se hur det här går då? Och orkar du stå i hörnet hela tiden? Liksom? Ja, orkar du det? När du börjar bli trött så måste du lägga dig ner liksom. Jag är mycket utrymme här. Det blir inte så jäkla mysigt. Jag är ju mycket utrymme. Jag kan vara här. Ja, fan alltså. Okej, okay, om du står här. Vem är bak med blå? Stå fram här igen. Du, bara är kraften. Vi kanske borde säga det, vi hade ett möte förut och jag tror i alla fall Sprain och Kanto gick med på att hela staden kommer typ bestämma i framtiden. Alltså att vi alla har ett stort möte tillsammans. Vänta, jag lyssnade typ 50% säger hon. Ja, men du snackade om att government var korrupt. Och det vi snackade om förut när du inte hörde var praktiskt taget om att i framtiden så lär vi förmodligen ha att alla i staden är med på government-möten. Vilket i så fall kommer att betyda att Kanto och Sprain har lika mycket makt som oss andra. Det kanske är bra att höra det innan liksom... Vad gör vi här då? Det är det vi klagar på. Försök inte, kraften. Vad fan? Försök inte. Vad gör vi här då? Då försvinner den korrupta regeringen. Kittla. Jag litar fortfarande inte på det. Det känns inte som att du skulle bara vända boken bara på sådär sätt. Alltså vi har ju fortfarande Ruben-problemet, men eftersom att vi i så fall inte har en korrupt regering längre så är jag fin med det.
Ruben-problem, men du är ju fortfarande the aggressor. Du är fortfarande the aggressor. Det beror fortfarande på vad ni kommer göra med det. Vi har byggt en kyrka och avgudar vår Ruben där inne. Ja, vi håller ju för oss själva. Ja, håller det så, då är jag fin. Men vad är det som är problemet från början då? Om ni skulle ta över staden genom eran Ruben. Va? Hur skulle vi göra det? Ja, jag tycker att vi borde ta en röstning mellan alla oss. Vad vi ska göra. Alltså, jag, hur vi ska gå tillväga efter det här. Jag har några bra idéer angående det faktiskt. Ska vi dra omröstningen någon annanstans där? Ja. Ja, jag chillar väl här en tur. Hej! En vän, kom här. Ja, ta bort. Öppna här. Öppna gallret. Nej, du försvinner inte från mig. Öppna. Ja, kom igen. De ser inte. Öppna. Du är så bra på att plocka block innan. Kom igen. Är det ingen som tycker det är lite sus att Kanto har en helt random bara bästa evil laboratorium under marken? Ingen? Alla tycker det är helt lugnt. Alla ser det liksom fine. Inte alls sus. Allt alls liksom. Så här tortyrkammare och allt möjligt där. Liksom legit har tändaren som han startade, som han brände ner och gjorde olagliga aktiviteter. Ingen som tycker det är lite sus? Nej, okej. Okay. Det vill bara jag, antar jag. Fan! Oh! Ah, vad fan! Hey. What the? Ah, mina ögon! Vad var det här? Nej, jag kommer där, Lugna nu, man! Spray! Mina ögon, jag blinkar inte 5 minuter. Nej, du är inte min kompis! Ja, vadå? Du kan inte se någonting. Nej, men Kraften, vi förlåter dig. Ja, men tjena, Kraften. Hej. Det var den enda kompisen jag hade. Hej, Kraften. Ja. Vi är bästa vänner. Det var inte enda kompisen du hade, för att vi alla är dina kompisar. Hela stan är dina kompisar. Ja. Kompisar! Det var bara prank. You're on candy camera. Nej, Marcus, min potatis den här för ni låste precis in mig i den värsta evil dungeon som av någon anledning ligger under. Jag kan inte se ut, by the way. Ja, men fan, don't fret it. Alltså, Kraften, det här är bara en ombyggd militärbunker. Ja, men lite så här, tortyrkammare här och legit. Ja, kolla legit. Inte på den här, det var inte alls den som tände eld på min restaurang. Kraften, it's a prank, man. Ja, det här är bara låtsas lava, kameran är där. Take a joke, liksom. Jag har ett steg. Oh. Oh, vilken dag alltså. Jag nästan blir utkastad från den här staden alltså. Men jag vet i alla fall vad Kanto och de har sagt. Jag vet vad de har berättat förut om deras planer. Jag försöker bara varna staden. Jag vet dock inte vilka jag kan lita på just nu i den här staden. Skulle hela staden gå mot mig så måste jag ha någon slags backup-plan som jag kan lätt fly till. Och där jag kan liksom ja, vara säker, helt enkelt. Vi måste fly på något sätt, känns som. Inte fly, men alltså jag måste ge upp en plan. En backup-plan. Så fort jag börjar se att den här staden börjar gå åt det mer korrupta hållet. Där alla börjar gå med. Jag har redan glömt vad urbanism. Och
skulle då alla gå med och alla skulle vilja ta ut mig, så måste jag ha en backup-plan. Någonstans jag kan fly. Även om det jag sa när piraterna inte var sant, så har jag fortfarande några jag känner på någon annan by. De skulle kunna hjälpa mig. Det svåra är bara att få med dem på detta.